Det här är Hypotime med mig Agnes. Och med mig Agnes. Yes, och dagens tema är Musical.ly, eller som det nu heter, TikTok. Ja. Agnes, håller du på med TikTok? Ja, håller du? Ja, jag brukar, alltså jag är inte där varje dag, men ibland går jag spara sounds och ja, går och tittar vad andra har lagt ut och så här. Idag har vi med oss en speciell gäst och hon heter Jennifer och är även kallad Jennifer. Det är en rolig app där man får bjuda på sig själv och ha kul. Ja. Göra massa olika saker. På Hypos Instagram så har Hypos följare ställt frågor till Jennifer som vi då ska fråga av henne. När började du med Musical.ly och TikTok? Jag började förra året i februari. Okej. Okay. Vad var din första Musical.ly? Den var med Jamina. Okay. Innan jag började med Musical.ly så höll hon på med Musical.ly. Okay. Och först tyckte jag att det var jättepinsamt att hon stod och mimade mitt i allt. Och, men sen så gjorde vi ett eget konto och hon visade hur man skulle göra. Jag tyckte det var jättekul. Så sen började jag då. Och det första Musical.ly så var jag då vi gjorde det här Juju on the beat. Juju on the beat. 3D. Ja, okej. Okay. Mm. Favorit på Musical.ly? PS, I love you so much. Jag tycker om en massa musers. Jag är så mycket. Det är olika kategorier, olika favoritmusers. Du kan nämna några. Ja, det är Lauren Gray och så tycker jag om Emily Elaine. Hon är min kompis. Okay. Och sen tycker jag om Gabby Murray. Hon gör så här edits, såna som jag också gör sen. Ja. Alltså så här transitions. Ja. Okej. Okay. Och ja, det är nog det som jag tycker är nämligen. Det gillar du väl också? Jo, jag har Natti. Jag bara såg på din Q&A så jag, så, ja. Jo. Jag vet lite. Jo. Mm. Ja, hon har också varit min. Jag har också varit fangirl på henne. För jag träffade henne utanför Gröna Lund när jag hade varit på sommarkrysset. Nej, vad kul. Och så gjorde jag en fanpage till henne också som hon följde och hon likade och hon kommenterade. Det var riktigt kul. Hur känns det att vara en kändis? Det känns annorlunda. I början gick det så snabbt så man hängde inte riktigt med. Men nu då man har blivit mer van så nu det är jättekul. Är det någon känd på Musical.ly som följer dig? Jag håller inte så mycket koll på vem som följer mig. Mm. Men Natti och Theo och... Vem annan? jag och Marcus Martinus lilla syster Emma. Okay. Ja, åtminstone dem. Men gud vad kul! Vad är det jobbigaste med att vara känd eller vad man ska säga och har någon kommit hem till dig? PS, älskar dig. Älskar dig med. Och det är inte så jobbigt. Jag tänker mest på de här positiva, roliga sakerna. Dock är det ju som, med samma som fansen ökar så ökas ju också som haters. Ja. Så det är förstås inte så kul, men man ska inte bry sig om dem. Nej. Och ja, det har kommit fans hem till mig. Okej. Okay. Alltså, har de liksom bara kommit och knackat på typ? De har nog skickat för det. Okej. Okay. Så jag vet att det kommer. Okej. Okay. Beter sig dina kompisar något annorlunda när du har blivit känd? Eller som till exempel sådana som inte har tyckt om dig. Ja. Har velat bli din bästa kompis eller så. Ja, det kan jag nog säga. Det är de som är omkring. Så det har förändrats. Och mina bästa kompisar som jag inte har känt. Så det har fortfarande varit livet. Nå, det är ju bra. Mm. Hur känns det av kronan? Det var nog, det tog länge innan jag fick den. Och det har alltid varit så här att wow, tänk hur det skulle vara att ha kronan. Liksom. Precis. Så det känns bra. Man tänker inte på det jättemycket annars så här, men... Men det är jättekul. Okej. Okay. Hur var det du fick den? Jag minns... Alltså, hur får man kronan? Man får, åtminstone förr, så fick man den genom att kontrollera sig på... Man gör en skild sak. Som till exempel om man är bra på att dansa, så gör man olika dansvideor. Då kommer man få krona för att man är dansare. Ja. Hur känns det när man
har fått när du har sett att du har 1 miljon följare? Det minns jag nog, var vi inte på väg till typ Ruka då jag fick 1 miljon. Då satt vi i bilen och vi såg bara nu är det 999,9 000 och så väntade jag där, uppdaterade och det, alltså det var jättekul. Okej. Alltså, är inte någon ganska sjukt att tänka att 1 miljon, eller 1,6 är det väl nu? Ja. Yeah. Så alltså, har tryckt på följa-knappen på dig och vill följa dig och se vad du lägger varje dag och så här. Ja, det är jättekul. Mm. Och sen, hur mycket tid lägger du på redigering? Det är väldigt olika. På shuffle videos då lägger jag inte så mycket för då behöver det ju inte. Precis. Men på till exempel SAS Wars videor så de kan jag lägga flera timmar ner på. Speciellt om man ska ha som flera personer och armar sträckande ut så här. Mm. Så det tar jättelänge. Okej. Okay. Hur många musicals spelar du in per dag? Det var i förr då jag började så då spelade jag 8 per dag. Okay. Och det var nog mycket och det tog mycket tid och så här. Men nu har jag varit som jag tar mer tid på att de ska bli bra istället än att göra många. Så det är olika typ 3 stycken skulle jag säga. Okej. Okay. Och har du något så här slow-mo hack? Då man inte går och reagerar utan som man spelar in på musical-kameran och typ finns det något på något sätt man kan göra så man får en bra som slow-mo sen. Ja. Just för att få dem att fungera mer bra ihop det här från fast till slow-mo. Så det är då till exempel om man tar lite så här och sen så där. Okej. Okay. Och sen om man ska, vet du, ta till exempel då och flytta så här. Mm. Så då ska man först va då en gång så här. Ja. På fast och så trycker man då till slow och så får man ännu en gång. Okay. Ja. Jag försöker dem att komma ihop sen. Okej. Okay. Råd och tips hur man ska hantera hat. Hur man ska hantera hat, det har jag nog fått mycket att göra med. Får du mycket hat? Jag fick med förr, men jag tycker inte jag ser så mycket hat nog mer. Och det som innan jag ser det så brukar det vara så många som har svarat på den där hatkommentaren. Yeah. Så den där hejten har tagit bort sin kommentar. Okej. Okay. Men hur man ska hantera det så det är nog, man ska inte bry sig om det. Man ska tänka att ja, men den är avsjuk. Precis. Och sen raderar man kommentaren, blockerar användaren så finns det inte än. Precis. Hur länge har du varit fan av Marcus och Martinus? Det är sen 2012, så det är ganska länge. Okej. Okay. Mm. Har de någon gång varit in på din live eller likat någon bild eller musik? Jo, de har varit en gång in på min live och skrivit hej. Okej. Okay. Och så har de kommenterat mina musikly och gillat Instagram och så här. Gud, vad nice. Och favoritfärg eller färger? Jaha, min favorit är rosa och okay. Baby blue och så här lila, vet du, så här lavendel. Så. Ja, lite så här pastellig. Ja. Mm. Om du skulle få leva på en maträtt i hela ditt liv, vilken skulle det vara? Lax, jag tycker jättemycket om lax. Okej. Okay. Ugn, lax i stekpanna. Okej. Okay. Vad vill du bli när du blir större eller vuxen? Jaha, det har ändrat mycket. Jag var liten så ville jag bli prinsessa. Ja. Och sen har jag velat bli doktor och jurist. Och, men nu är jag nog med på det här marknadsföring och så här. Så det tycker jag. Och ja, vi har ju en sista som vi behöver en liten specialgäst till. Ja. Jamina. Ja, det är Jamina, Jennifers lilla syster som fick henne då att börja med Musical.ly. Okej. Okay. Hur känns det för dig då, när både din stora syster och din lillebror är kända? Jag uppskattar det jättemycket att de har sån framgång. Och du har ju typ så här 13 000 typ. 17 000. Ja. Så, men jag uppskattar dem jättemycket och försöker stötta dem så jättemycket som möjligt. Och folk kan tro att jag som tycker att det är jättetråkigt att jag inte som är, som har 1 miljon och sånt, men då jag ser Jennifers jobb, att hon har så mycket jobb med det och som måste hela tiden prestera sitt bästa, så är det ganska skönt att sitta på sidan om och vara som lilla syster. Ja. Men yes, ska vi gå och spela in en musical? Ja, det kan vi göra. Let's say I let you come, baby. Let's say I let you hold.
ungefär ska signera några Hufflepuff-tröjor. Och så kommer ni få vinna dem. Precis. Så håll utkik på Hufflepuffs Instagram. Och om ni inte följer den så finns den här nere i beskrivningen. Yes. Tack för att ni kollade. Det här var allt. När Hufflepuff. Håll utkik efter Instagram. Så ses vi. Hej då. Det blev jättebra.